Så är det match mellan Sollentuna och Rissne, division 5 norra, och jag missar ungefär 10 minuter av första halvlek. Yeah.
Så jävla. Hej! Hansen!
Mårten, du måste gå in bakom Sebbe om han går upp där! Upp på den! Där har du Simon! Du har den Simon! Han! Stop!
Thank you.
Här kommer! Någon gång, David.
Hej! Ställ! Kör då! Du stabbar det! Våga inte, Gia! Bergman, bakom. Jag blir Bergman, bakom.
Ja! Kom igen, Danny!
Värma höger upp. Ja, Adam, Adam. Gå, gå, gå. Adam. Kom igen! Fältare måste vara djupare än det. Jävlar. Svårt kan jag vara för då. Rätt sida. Men. Månadis. Oj, det gick direkt. Eller inte. Kom igen, kort. Ja, det var det.
Fokus! In i mitt. Kom igen!
Simon! Gå! Bra. Längre upp.
Lugnt! Du var på! Bra! Strålande jobb, Jose! Bra, Jose! Grazie, lontani.